Men god dag! Jag tänkte vi skulle ta och kika lite praktiskt på hur det här fungerar med OOCSS också. Så, eh, jag har förberett en liten webbsida så ni slipper att se mig sitta och skriva kod på ett felaktigt sätt idag. Jag har redan gjort det där. Så eh, om vi tar och kikar in på webbsidan så ser webbsidan ut på det här sättet. Här har vi hela sidan helt enkelt och jag har lite effekter på de här också. Här har vi rundade bilder och så vidare. Det finns ju ett par olika sätt att använda sig av oavsett vilken metodik som vi vill köra vidare på. Det normala sättet är ju att man redan från start har bestämt sig för vilken metodik som vi vill använda oss av och så tillämpar vi den metodiken helt enkelt. Det andra sättet som kanske inte är riktigt lika rekommenderbart är att man har en sajt färdig och sen så förändrar man den sajten till att bli precis likadan på ett metodikanpassat sätt. I det här fallet så är det OOCSS som vi tittar på. Okej, vad kan vi då identifiera på den här webbsidan? Jag har till exempel tre stycken bilder här uppe. Alla de bilderna är runda och de är i mitten. Jag har en knapp här nere. Knappen är också i mitten. Texten som vi har här i kolumnerna ser ut att vara text justify på. Det vill säga att den fyller ut raderna så gott den kan. Vi scrollar ner lite grann. Här ser vi ännu tydligare text som är Justified. Det vill säga vi har en ungefär lika skarp kant på vänstersidan som vi har på högersidan. Och under där så har vi ytterligare tre kolumner med lite information i typsnitt och text och så vidare det ser ut att följa ett mönster också. Om vi nu tar och kikar på den HTML-kod som ligger bakom det här så har jag då definierat upp min HTML-sida på det här sättet en container som allting ligger i. Jag har en header-del. Observera att jag har lagt klasser på allting så jag använder aldrig elementet header. Jag använder alltid klassen för att definiera upp saker i OCSS. Okej, jag har en klass i och med att jag vill skapa mig av de här tre stycken kolumnerna här så gör jag en klass som heter Columns. Därefter så har jag en sektion som jag kallar för kolumn, vilket respekt representerar en kolumn här. Jag kan nu identifiera vissa saker som är återkommande på den här sidan. Till exempel så har jag att bilden här är rund och alla de här tre bilderna är runda. Så varför inte ta på min image och lägga till Round Image på den där. På det sättet så behöver jag bara en gång skriva funktionaliteten för att göra bilden rund. Därefter så kan jag ta och lägga på den här klassen Round Image på alla bilder som ska vara just runda. Okej, mer. Bilden befinner sig i center så varför inte göra en klass som heter just center och det enda den klassen behöver göra är att centrera någonting. Om vi hoppar nedanför bilden som är i center så finns det en knapp. Knappen är också centrerad så om vi scrollar ner till våran button så ser vi att button har klassen button som helt enkelt definierar upp hur buttonsaker ser ut. På samma sätt som Round Image definierar upp hur runda bilder ser ut. Bilden befinner sig i center så naturligtvis ska även Knappen, där har vi den. Även knappen ska ha klassen center på sig. Alla de här sakerna ligger inom var sin kolumn. Om vi hoppar ner till foten så även foten har ju kolumner. Kolumnen här motsvarar väldigt väl kolumnen där. Allting är i kolumner så om vi scrollar ner till foten delen av sidan så har vi även här definierat upp att det här är columns och att klassen är foter. Troligen är det något specifikt vi vill göra med just foten. Varje kolumn har klassen kolumn vilket kan jämföras om vi hoppar uppåt med main-sektionens kolumner som även de heter just kolumn. Jag ser att den här texten inte ska vara Justified på grund av att jag har inte lagt på klassen Justified till skillnad från texten som fanns här som är just Justified. Så om vi hoppar in till stilmallen där själva magin händer så har vi då definierat upp att jag i det här fallet har saker som gäller headen. Saker som gäller huvudinnehållet. Saker som gäller olika sektioner. Och saker som gäller foten. Det vi kan definiera här är att vissa saker har vi definierat en gång och de används på flera olika ställen. Exempelvis har vi lagt klassens center både på att button ska centreras och att bilden ska centreras. Båda de sakerna ska centreras så då har vi gjort en klass som just centrerar saker och ting. Det klassen center säger är att vi displayar det som ett block och har margin 0 auto på blocket. Så i det här fallet så kan jag då se att jag har helt enkelt separerat ut saker och ting och tillämpar mina små sektioner på alla de platser där det behövs helt enkelt. Om vi hoppar till HTML-sidan så ser vi att jag har separerat upp så att jag har exempelvis i foten kolumner och de ligger inom klassen Columns. på samma sätt som det här ligger en storklass som heter Columns innehållande kolumn. Jag har i min CSS definierat upp att Columns är en Flexbox och kolumn har en padding och en liten border. Allt för att representera helt enkelt hur min sida ser ut. Jag har inte gjort någonting annat än att bara definiera upp hela tiden små helperklasser som ser till att sätta i samman allting och få det hela att funka. Så Klasser som vi har i OOCSS tenderar normalt i alla fall att bli ganska så små och säga så lite som möjligt. Att ha till exempel Round Image som bara gör en Border Radius. Eh, ihop med exempelvis center som bara ser till att centrera någonting. Att göra sådana små helper gör att jag i min HTML kan lägga på dessa små helper på vilken grej det nu är som behöver just den här helper -klassen. Lite på det sättet gör vi för att eh, använda oss av OOCSS. Vi har sett till att separera struktur ifrån innehåll och så vidare men det som vi nästan ögonaböj kan se att vi har använt OOCSS på är just de här små helperklasserna. De här små klasserna som ser till att göra en liten, liten specifik sak men att göra den saken på ett generellt och på ett bra sätt. Och lite på det sättet ser vi till att bygga upp en sida med hjälp av den metodik som vi kallar för Object Oriented Cascading Style Sheet eller OOCSS för den som gillar att slänga sig med lite förkortningar. Tack för mig.